där kommer ni se oss i sommar. Eller inte oss, men... Bloggen. Det är fredag på en torsdag. Vi ska plocka upp Kristoffer och Erik för att senare bege oss mot Botkyrka. Tjofräs bort ska vi till. Vad ska vi göra där, Gabriel? Vi ska göra backflips och frontflips och flipflips. Flipflips. Den. Flip. Den är flipflip. Ja. Det här är ju då vår kära vän Josia som har utmanat oss att flippa lite. Flippa lite, ja. Så att vi ska flippa lite. Så att häng med. Hej! Vi är lite omtumlade. På grund av där, oj. Nu såg ni vad som hände, nu förstår ni varför vi omtumlade. Vi ska cirkusen. Vi är hela gänget, tror jag. Vi ska... Käften, Gabriel! Göra cirkus i Botkyrka. Det här var ju sjukt kul. Vi vet inte riktigt vad vi ska förvänta oss heller. Vi ska bli proffs. Är det så här, vi ska göra volter på studsmatta eller ska vi göra en så här hav av gummigrejer? Eller göra volter liksom på golvet? Det är mycket ny utrustning till idag också. Ja. Så ni kommer att få se helt nya vinklar. Yes. Vinklar ni inte trodde fanns. Vinklar som för sinus blir större än ett. Det är sjukt. Du fattar det där? Det är sjukt. Vi är framme. Woo! Akalla, Botkyrka. Nej, Akalla är vi verkligen. Ja, vi får se hur det här riktigt går. Det kommer nog bli kul. Det ser ut som att vi kanske inte är det mest rutinerade gänget av de som är här. Alla har linnen, vi har t-shirtar. Vi kommer få så mycket mat. Oh, yeah. Vi håller på att träna här, jonglering. Jonglering här. Och jag är inte så jättebra. Det vi känner är att vi är för bra på det. Ja. Nej. Jag får med dem där. Ja. Som är. Vi behöver inte träna som de är. Nej. Så vi gör vad vi jonglerar. Ja. För det kan vi inte säga jättemycket. Det kan alla annat. Kan vi göra så. Okej, kör. Snyggt, Gabriel. Det där behöver vi träna på, ja, du och jag. Ja, det ser ni ju. Sådär. Ska vi sluta eller? Den här grabben. Ska de bara lära sig det där? Ja. Okay. Spännande. Jag ville bara säga det här. Jag har inte tålamod på såna här grejer. Det de här grabbarna håller på med just nu. Jag har inte tålamod med. Alltså, jag tycker det är så himla... Jag vill inte skjuta på en gång. Det vet ni inte. Hannes, den här går ut till dig. Jag vet att du kommer kolla på det här. Vem sa du? Vem? En klasskompis. Ja. Ah. Lycka till. Nu låter det för mycket när jag tappar de här. Ska jag lägga dem? Ja. Yeah. Alltså, det marken kommer så fort. Nej, det är vackert alltså. Ska hålla på med sin bucket walls. Han är så nöjd just nu. Jag tror jag hoppas det du har 22 gånger. Ja. Landat typ en halv med jättemycket hjälp. Men det är nice, vi gillar det. Vi är så nöjda med Oskar. Vi har alltså 7 kameror här som filmar honom. Det är då han som lär oss alla våra tricks liksom. Filip ska dö, så vi går och filmar honom. Nu är det Filip som ska hålla på och öva på sina... Jag vet inte vad han gör. Det ser väldigt mysigt ut också. Vad du ska göra ens? Jag ska hänga med någon tå. Jaha. Hahaha.
Så smidigt. Oh, det här gör det ändå bra. Det är så graciöst. Och så händerna. Vad ska du göra? En dab. Okej, jag ska... Men vänta. Men du lite till... Kommer händerna på huvudet? Ja. Du måste våga. Ja.